Hej! Nu kommer vi till kapitel som heter utgångsvärde. Och det här är egentligen den sista sättet som man kan räkna när det gäller procent. Det vill säga att vi vet delen, vi vet procenten, men vi vet inte hela vad man har startat ifrån. Så jag ska ta två stycken sådana exempel. De här kuberna som finns här, de är 35% av alla kuber som finns totalt. Så hur många kuber har jag då totalt när de här 14 stycken som är här är 35%? Det vill säga, när jag har tagit 35% av någonting så har jag fått svaret 14. Men vad är det här någonting? Alltid när vi har en obekant så lönar det sig att använda sig av ekvationer. Det vill säga igen som vanligt, börja med att skriva om 35% i decimalform, 0,35. Och när jag har fått svaret 14 så har jag tagit 0,35 gånger någonting som inte man vet vad det är. Men svaret blir 14. Hur ska jag lösa det här nu då? Kommer du ihåg ekvationslösningen man gör? Jo, dividera bort det som står framför x gånger. Då var det bakom väggen motsatt räknesätt, alltså dividerat. Så dividera med 0,35. Då får jag att x är lika med 14 dividerat med 0,35. Så tar du fram räknemaskinen. 14 dividerat med 0,35 är lika med 40. Alltså, det fanns 40 kuber från början. Om du är osäker på att du har räknat rätt så testa. Ta 40 gånger 0,35 och borde du få svaret 14. Det var en textuppgift så kommer jag att skriva svar. 40 stycken. Följande uppgift. Ett par rullskidor såldes med 15% rabatt. Det rabatterade priset var 127,50. Det rabatterade priset betyder alltså vad kostar de här, eller vad man betalar efter att rabatten har tagits bort. Nå, efter att rabatten har tagits bort, hur stor andel av priset har du då betalat om du har fått 15% rabatt? Jo, du har betalat 100% minus den här 15%. Alltså du har betalat 85% av priset. Så det här 127,50, det är 85% av priset. Kom ihåg att du måste använda det procent som hör ihop med det värde du har. Alltså 0,85. Så om man tar 0,85, det vill säga 85% av ett tal, vet inte vilket ännu, så får vi svaret 127,50. Här brukar jag lämna bort enheter för att man inte ska bli råddig med det och så tar man med det i svaret istället sen. Precis som i förra exemplet, gånger, för att få reda på det, ta väggen och dividera med 0,85. Så får vi alltså att det där x blir 127,50 dividerat med 0,85. Beskedet tar du fram räknemaskinen. 127,50 dividerat med 0,85. Det blir 150. Om du är osäker kan du testa. 150 euro gånger 0,15. Det är rabatten du får, 22,50. 150 minus 22,50. Det blir 127,50. Så du kan alltid kontrollera att du har gjort det rätt. Svar. Rullskidorna kostar före rabatten 150 euro. Lycka till med att ta reda på utgångsvärden.